Jag heter Erik Gateron. Jag är vd på Byko Group. Vi är världens ledande biokonvergensbolag som arbetar aktivt med att skapa tekniker som kan möjliggöra framtidens hälsa. Vi på Byko, vi arbetar egentligen med en industri som heter biokonvergens. Bioconvergence, och det är egentligen kort då för Byko. Och det vi har som vision och mission, det är att skapa framtidens hälsa. Och en del av den här bilden att skapa framtidens hälsa handlar just om att kunna skapa tekniker som möjliggör att man kan printa mänskliga organ och vävnader som kan användas i forskningssyften och i framtiden för transplantationssyften. Bioprinting är en relativt ny teknikplattform som togs fram ungefär 20-25 år sedan. Det är baserat på vanlig 3D-printing. Och för de som inte vet vad 3D-printing är, så är det att man kan egentligen som en vanlig pappersskrivare skriva ut olika texter eller strukturer. Och sen så när man lägger dem på lager på varandra så börjar man skapa egentligen ett objekt. Och istället för att det ska vara i två dimension, så bara en platt yta, så kan man skapa saker i tre dimension med tanke på att det då är en struktur med olika lager. Så 3D-printing-industrin, vilket bioprinting kommer ifrån, har man ju använt i 20-30 år med att skapa olika komponenter för bilindustrin, för många olika konventionella industrier. Men bioprinting är väldigt intressant, för det handlar just om att man tar den här 3D-printing-tekniken, möjligheten att skapa objekt med hjälp av material som man printar ut. Fast istället för att de här materialen är plast eller metall, som kan skapa till exempel konventionella objekt som koppar eller hjul eller skruvar eller muttrar, så kan man faktiskt med hjälp av ett mjukt material som liknar kroppens vävnad skapa då mänsklig vävnad. Och då behöver man ett flertal olika komponenter, och ett par av de komponenterna är till exempel man behöver en 3D-bioprinter, man behöver ett biobläck, vilket är mycket av innovationen som är bakom Cellink eller Byko då. Ett material där mänskliga celler kan leva och växa. Och sen så behöver man då såklart en bild av organet som man ska printa ut, eller en 3D-modell på datorn. Och sen ett flertal olika tekniker runt om som möjliggör att det här organet kan leva vidare, och sen kan man faktiskt säkerställa att det har rätt kvalitet och cellerna lever och så vidare. Det man fokuserar mycket på idag är de mer komplexa organen. För jag tror att det är väldigt, väldigt mycket forskning som krävs för att förstå hur man ska faktiskt framta till exempel njurar eller levervävnad eller den här hjärtvävnad, vilket är superkomplext. Men sen finns det väldigt många institutioner också som arbetar med mer simplistiska vävnader. Och anledningen till att jag säger simplistiska är för att man har gjort mer forskning på just de vävnader som till exempel brosk eller benvävnad, och det oftast rör sig om en celltyp eller två celltyper, vilket gör hela processen mycket lättare. Jag tror från det jag har sett från våra kunder och akademiska institutioner och den forskning som sker i fältet, så tror vi att någonstans där 20-25 år så kommer vi kunna se rätt komplexa vävnader kunna printas och transplanteras. Kanske om 10 år någonting, så kanske vi kommer se mer simpla vävnader. Så säg kanske transplantation av hud, eller kanske transplantation av broskbitar eller delar av organ eller vävnader som ska bytas ut. Så det är väl någonstans där 10-20 år så börjar man se liksom att den här tekniken faktiskt kommer kunna börja implementeras för kliniska syften.